Bra, rådiga passare. Jättefint. Ja, 200 kilo. Kom igen nu! Boja! Ja, nu kör vi! Kom igen nu! Mars! Råtryck igenom! Så jävla bra! Grymt! Kom igen nu! Bra kämpat! Hårt i händerna nu. Ja, då var det klart. Varsågod Niklas. En minut. Boja! Kraftpaketet från Sundsvall. Ja, 250 kilo är inget problem. Daniel, jag spelar. Ja, då var det klart Niklas. Varsågod. Boja! Kom igen nu! Kom igen nu! Nu drar vi! Lätt! Kom igen Boja! Ja! Nu kör vi! Kom igen! Jajamän, 2-1.